Ja, jag är på väg, långt från mig. Jag är på väg. Jag är här. Nej, nej, du skojar! Nej! Gud, inte nej, det är... Han skott och one-shotade i mig så... Men, ja, vi har pushat nu. Åh, oh, där uppe, där uppe. Oj, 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 oj. Och nu ulti, nice. Åh, oh, nice. Ja, oh, jag kommer poppa upp ulti snart. Ja. Oh. Träffade jag ens någon eller? Nej, men det var bra ändå. Där borta var hon inte. Oj, oj, oj. Vi har mindre än en minut. Så, pushar vi då. Hampus, gå nära, gå nära. Så ja, får vi ännu snabbare push. Åh! Jag vill vara med. Jag kommer multi. Jättelångsamt kommer jag multi. Åh, inte då. Not worth it. Jo. Nu är det en meter kvar. Mm. Ja, vi har bara 20 sekunder. Jo, det är där liksom att få in Hampus nu. Är du med? Japp. Jo, kör bara väg från. Okej, hej. Snyggt, ja. Åh, väldigt, vad nice guy. Ah, fan också. Jag är inte ens komma in. Ah, ja. Vad fan är det alltså? 2-3. Alltså... Vilken ful skriva. Det var en jävla ful putning med läpparna gjorde där också. Vad de nu som måste göra dem. Ja... Jag är inte Jesper nu, klockan är inte mycket. Jo, vem har tid att gäspa? Gästa imorgon. Jag kommer nog gäspa imorgon också, så det är fint. Men du jobbar imorgon? Nej, jag jobbar onsdag nästa gång. Oj, oj, kolla vad rött och fint det var på den linjen alltså. Wow. Jag har en grön som förstör allting. Jag har bara gjort tre. Tre av tre röda. Ska nog fortsätta så det. Men det är typ, jag tror det kvittar nu också hur man kommer för, eller var du rankad förra säsongen, Jennifer? Nej, snäll. Jag var inte ens level 25 nu. Okej, okay. Ja men då... Det var ju jag. Ja, deras rankingsystem är väldigt konstigt. Det var ju en kille som hade vunnit, han var till silver eller något sånt där förra säsongen. Och han hade vunnit alla sina games och han blev silver igen. Exakt samma rank som han var förra. Mm, det är ju som LOL. Att oavsett vad man var eller om man vinner alla så kommer man ändå börja lägre. Eller på samma. Men det är det mest bara på flex eller på LOL? Nej, det är på sol också. Så är det på allt. Jaha. Ja, det är hon så. För tänk, skulle man ha sån tur vid sig som support och vinna alla 10 och komma typ, ja men såhär diamond eller något såhär jättehögt. Mm. Och så helt plötsligt så kör man mot såna som är diamond och platinum och så kanske man inte är så bra egentligen bara för man hade tur. Jo. Sjunker man ju ner som. Jo. Så Simon sa att du hade H1Z1, har du det? Ja, vi installerade det igår. Hur det? Ja, då är inte det, Simon.
Jo, nej, hon har inte det längre. Hon tog bort det. Jag sa till henne att ta bort det. Hon bara, okej, okay, Simon, måste jag verkligen? Jag bara, ja, gör nu. Hon bara, okej, okay, but I love that game. Jag får satt dig och rensa på spel och inte använder, så bara, bort, bort, bort. Ja, jag tänkte jag skulle göra så en gång, men nej. Ja, det vet, man vet aldrig när jag helt plötsligt så har någon där, bara, okej. Okay. Gillar den jag delar nu? Det är min militärkompis som har vit tröja där. Och han är med i ett rockband och de håller på att göra massa sketcher och sånt vart de ska åka. Nej. Han är i stagen. Ja. Wow. Okej, gilla. Så. Ja. Åh, du sa ett hund. Du är en äkta vän, ungefär. Jag är en äkta vän. Ja, du är en äkta vän som gillar allting jag lägger. Ja, men när någon ber om det, vad är det? Så kan jag göra det. Vad fan är det här? Jaha, det är någon sån här konstig grej. Ja, jag trollar den här då. Let's go. Ja. That mustache though comes on with honor. Och en gillar videon också, Simon, så de ser att du är en äkta support som gillar och deras support. En äkta okay. Ja, videon har det. Okej. Ja, det tänker jag inte. Jävlar! Gör han så, eller? Jag vill också kunna göra lightning. Han är jätteduktig alltså. Ja, men har han tränat på det länge, eller? Jag vill också kunna göra lightning. Det är ju Tesla, du vet, han som skapade elektriciteten. Men båda två kan ju. Nej. Det måste vara en gitarrist. De så snipers bara. Fan vilka noobs. Vilka töntare. Ja. Jag kan inte haxa. Åh, noob. Det är bara proffsing här nu. Det här är inte... de har en av mig. Bara en. Nice. Vem är du då? Jag är Simon. Och du då? Är vi då? Jag gömmer mig här, tror du de ser mig då? De kommer komma från vänster. Jag kan köra. They will come from the left. Jag kan köra. Håll på dö, håll på dö, hjälp mig. Nej, jag halkar. No! Jag dog. Nej, han måste halka. Blev one-shotad. Åh. Jag är bäst på sikt där. Gott. Är jag själv därifrån? Nej. Aj! Aj! Aj, aj, aj. Nej. Jo. Jag fick liv. Hur fick jag liv? Ja, Anna. De är i huset! See through the dragon's eyes. Sniper! Hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig. Aj, där. See that which is unseen. Hjälp han, hjälp han. There is nowhere to hide. Healing up.
one can hide from my sight. Sniper. Söva någon. See through the dragon's eyes. Aj, jävlar. Nej. Shit. Vad fan, jag har guld eller missions. Varför inte liksom? Varför har jag bara 3? You're powered up. Get in there. I cannot be stopped. We need a wedding. I need healing. Jag är fortfarande där. See that Jesus. Vad gör min ulti? Vem är du? Anna. Nej. Din ulti boostar upp en person så den skjuter jättesnabbt, så ger den typ till en en Widowmaker. Start over. You at the beginning. Kom den ulti. Det var faktiskt bara en drake han. Nej, va. Och så fick hon, men ofta eller? Åh. Oh. Hanzo, at your service. Hello. Greetings. Locked by the dragon. Hey, fuck. Hello. 60 seconds. Hey, boy. Start over at the beginning. Yuga waga teki wo kurau! Walk it off! Nej, kan man inte stå där? Sniper, be careful! Ja, vi säger så. 30 seconds remaining. Du vinner än så länge. Kanske. Nej, fan hände. Vad går mig ulti? Victoria. Posa, posa då. Ja, po. Nej. Vad fult. Skin. Åh, oh, det är jag! Okej, okay, tyst. Simon måste gilla min video också. Din video? Har du gjort en likadan? Skolar eller? Ja. Ja, vi tar väl dig då, Simon. Okej då. Yay! Det är egentligen jag som skulle ha haft den. Shit. Ja, men det gick bra, va? Vi vann. Klart vi vann. Var du ranked eller? Nej. Bra. Vadå bra? Vill ni köra 3v3 istället eller? Ja, kör. Det spelar ingen roll. Jag vill bara spela. Nu duger det. Ja, men nu ställer du klart. Mm. Precis. Ja. Nej, nu försvann musiken. Sjunga så fel.